Så, välkommen till Lövgrens webb-tv del 3 och den heter Gästen. Och vi har en gäst här idag som heter Anna Rogell. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Fint. Du är utbildningsansvarig på travskolan på Jägersro. Ja. Kan du ta oss igenom lite grann, när började travskolan och vad händer där för någonting? Det började ju i slutet på 90-talet att man drog igång och såg att man var tvungen att rekrytera nya till travsporten. Mm. Så travsporten ligger ju historiskt sett lite sent på det här med nyrekrytering. Mm. Men då kom man på det och då blev ju ponnytravklubbarna engagerade. Men sen såg de ju ett behov att svensk travsport då krävde att vi skulle ha travskolor på många av landets banor. Och så blev det då i början på 2000-talet. Jobbade på, så jag började 2007. Mm. Då hade vi bara ponjer. Mm. Och bara barnkurser. Sen fick vi det här stall 9 då, som vi byggde om. Med teorisal och lite faciliteter. Mm. Mm. Och där började vi också med stora hästar. Och kunna ta in både gymnasieelever och vuxna. Och förlänga kurserna lite. Så att de inte bara gick en termin och tog licens. Utan det krävs lite mer att köra för licens. Som du vet också, Jocke, att man kanske inte bara kör en termin. Och sen när man fullfjädrad proffskusk. Ja, jag övar fortfarande. Ja, precis. Så är det ju. Nej, och sen har det ju eldat på här och gått framåt. Så från då 30 elever i veckan så har vi i alla fall 125 när vi pikar, så att säga. Okay. Men det går ju lite upp och ner såklart och lite terminsvis. Men vi har ju ungefär lika stor andel vuxna som barn och ungdomar. Det är imponerande. Och det är faktiskt rätt så skoj att även de vuxna också. Travskolan hörs lite grann som att ja, men det är för ungdomar och tonåringar. Ja, men det är ju kanske namnet i sig som säger det. Men vi har inte hittat på något bra ersättningsnamn till det. Men det ska vi hjälpa dig med. Det ska ni hjälpa dig, ja. Det är tips som mottagas gärna. Okej. Okay. Ni har till och med nordsvenska också, va? Ja, vi köpte ett par kallblod då med pengar från Mustaschkampen då förra året. Mm. Och tanken med de här kallbloden är ju att de ska göra en lättare övergång för ungdomarna som kör ponnytrav. Att ta steget till stor häste. För att det är lite skillnad att köra ett russ och ett startfärdigt varmblod. Mm. Så det skrämmer en del. Mm. Och nu har vi ju kallbloden och det har slagit väl ut. Och flera av ungdomarna har börjat rida lite monté. Okay. De är jättebra till vuxenkurserna också. De går inte så fort. Och nu har ju vi snälla kallblod. För en del tycker jag att det här är att de är starka och svåra att köra. Men det är inte de vi har. Utan de är väldigt trevliga att köra. Och det är en trygghet även för orutinerade vuxna att köra de här kallbloden. Hur valde ni ut om kallbloden? Jag fick lite hjälp från de som kan kallblod uppe i norr till exempel. Och sen så tyckte vi också att något var väldigt fint utav de kallbloden. Mm. Så då valde vi det. Och ungefär att de hade gått samma tider. De har rekord i 1.32 båda. Mm. Så att de kan gå tillsammans på banan om vi vill köra någon sån här tandemkörning. Och, okay. Så att de ligger lite i fas med varandra. Ja, bra. Då har jag fått lite frågor här från våra tittare. Mm. Den första frågan, vi tar på brillorna. Hur tar ni hand om era vuxenelever efter avslutad kurs? Förmedlar ni kontakt till dem med någon som är i behov av extra hjälp? Ja, det händer. Mm. Man behöver ju köra en hel del för att ta licens och så. Men det är många vuxna som faktiskt frågar efter det. Mm. Och då säger vi att vi kan ge en god grund att stå på hos oss. Att man lär sig att sela och köra och man kan ta klocka, tidtagning och sådär. Mm. Men sen behöver man ju ut och träna med hästar som inte är anpassade för skolverksamhet utan som är riktiga hästar, så att säga. Mm. Och då finns det ibland att vi tar kontakt med mindre tränare eller B-tränare som vi kan förmedla kontakt där de bor i det området till exempel. Okay. Lite sådär. Okay. Så att vi har slussat ut några. Ja, för jag bara tänkte att det blev lätt blev ett stopp där. Liksom. Ja. När man, efter avslutade kurser, ja men nu har jag gjort detta. Skulle gärna vilja göra lite mer, men så kanske inte man går upp på steg 2-kurs eller steg 3-kurs, utan man bara försvinner ut i periferin. Ja. Många gör ju det för att de tycker att det var en kul grej. Mm. Men en del tar ju också själva kontakt med någon tränare eller hästägare. Jag tror jag har haft någon hos dig, Jocke, som har kört lite hos oss. Så att de kan vara med och köra sin egen häst i en del tillfällen. Okay. Så att då har man ett samarbete lite så. Mm. Men, och det är lite upp till en själv också då. Ja, de som är mest intresserade och ligger på och vill be om hjälp, de är lättare att hjälpa så att säga. Mm. Mm. Ja. Kör vuxna också ponnytravar? Ja, ibland.
Är det inte för tungt? Liksom? Nej, det är det inte. I och med att vi har såna vagnar som är hävstångseffekt på. Aha. Så drar ju inte hästarna så mycket av tyngden i de vagnarna vi kör i. Sen tynger det ju såklart ner hjulen lite i materialet. Mm. Men det är inget hinder för att de ska orka dra vuxna. Okej. Okay. Ni köper ju in, eller köper ni in kurshästar, eller hur fungerar det? Ja, ibland köper vi ju in hästar som är kanske lite yngre och har framtiden för sig. Mm. Men många hästar får vi ju som kanske har lagt karriären bakom sig. Okej. Okay. Och då är det vanligtvis att man vill att hästen ska få det bra och att den är en träningskompis så att säga. Mm. Det finns ju faktiskt travhästar som inte räcker till i loppen men som älskar att springa och vill visa upp sig och är en schysst träningskompis. Ja. Behöver ni fler hästar? Ja, vi behöver nog en till. Då har du... Så, en trevlig, lugn och fin häst som är reglerbar i alla farter och är frisk och kry. Ja. Som gillar att jobba och gillar människor. Ja. Mm. Det var en liten annons där. Ja, precis. Ja. Okay. Läste på nätet att ni vann Mustaschkampen 2022. Hur kan man stötta er verksamhet, undrar en tittare? Ja, och det är vi ju väldigt tacksamma för att den frågan kommer upp. För nu är vi ju precis i startblocken här för 2023. Och jag kommer göra ordning annonser så det kommer annonseras ut hur man kan lämna bidrag i programmet. Mm. Och även i sociala medier. Ja. Och vi kommer också att lägga ut ett litet brev och skicka ut här till tränare och våra leverantörer. Och, och vi vill ju gärna vinna i år igen såklart. Såklart, ja. Okay. Men Mustaschkampens kampanj, får ni del av? Ja, man kan säga så att det är inte vi som får pengarna, det vill jag vara tydlig med, utan de går ju till Mustaschkampen, till cancerforskning, så att det är ju för en god sak. Mm. Men sen om vi vinner Mustaschkampen och vi har samlat in mest pengar, då har ju vi chansen att få 100 000 och det är ju ATG som ger oss de pengarna. Okay. Så att det är inte ni som stöttar verksamheten som vi tar pengarna ifrån till oss, utan vi får en bonus av ATG. Mm. Får jag bara fråga då, vad gjorde ni med de pengarna förra året då, som ni fick? Var investerade ni dem? Vi har investerat i hästar, så att vi köpte de här två kallbloden. Mm. Och sen köpte jag även två nya russ i våras för att vi hade fårruss. Mm. Då köpte jag unga, fräscha, startklara russ så att säga, som ungdomarna har fått tagit del av och köra lopp med nu. Mm. Som ligger i en bra klass så att säga. Mm. Så det har slagit väl ut. Ja. Mm. Du nämnde innan när vi pratades innan för en halvtimme sedan att det är en hel del skötare som har gått igenom er och till och med kuskar också, tränare. Det är det faktiskt, ja. Är det något speciellt du tänker på? Ja, men för att lyfta någon, Kristoffer Eriksson började ju på travskolan, och det var ju väldigt länge sedan. Ja. Och vi har Simon Helm, det är ju travskolan. Mm. Nej, de har också haft föräldrar som supportar, så att säga. Okay. Men sen vet jag ju flera skötare, du har en, Joakim Utostell till exempel. Isabella Gustafsson, som fick Stine-stipendiet nu. Ja. Oj då, och sen, bra skola då. Ja, Breben Sövik har tre stycken utav sig som har gått igenom travskolan. Ja. Så att, och sen så är de spridda några ut i landet också. Ja. Och en hel del B-tränare som vi inte ska glömma bort då, som faktiskt började när vi hade det här kuskprogrammet med Tillman och Erik Adelsson, vad heter det nu? Ja, Stjärnkusken. Ja. Mm. Då fick vi ju 48 nya elever bara så där över en natt. Oj. Så vi fick ju öppna upp sex nya kurser och vi hade, ja det var nästan kaos, men det var väldigt många som började. Och några faktiskt av de här är aktiva idag, som började helt från noll. Som jag har B-tränarlicens och har... Då får vi starta upp fler sådana program då. Ja, vi får göra det. Häng med bakprogrammen och börja visa mera hästar. Ja, alla bak och alla, vad är det mer för någonting, matlagning och så vidare. Mm. Ja. Där kan man också sända ut en tanke om det är någon som har någon idé. Precis. Då ska vi sitta någon på tv-producent och titta. Ja. Ja, precis. Kanske sitter någon. Ja. Ja. Har du några frågor, Åke? Ja, jag tänkte på de här kurserna. Hur ser de ut? Alltså, är de utdragna på hela terminer eller finns det intensivare, korta? Om man typ har semester och vill teckna upp sig för en sån här grundläggande kurs. Jag vet att det är många som tycker det är spännande att ta del av våran värld, men det kan ju vara svårt att hinna med också om den är... Hur långa är kurserna och är de olika typer av upplägg? Ja, vi har ju kampanjkurser. Mm. Då kör man tre gånger. Mm. Och det är ju som
en liten prova på kurs. Då kör vi ganska mycket, för det är det som är det roligaste kanske att börja med. Det är sånt man ger bort i 60-årspresent. Ja, lite så. Typ. Ja. Har ni kan också vara 70. Ja. Har ni oproblematiska och enkla elever också? Oproblematiska och enkla? Ja, men det har vi faktiskt. Övervägande är ju faktiskt oproblematiska. Ja. Jag vill säga Leif och Billy. Men... Nej, det är Billy och Rutger. Ja, ja. Det är de besvärliga. Jag har hört att de, ja, det har jag förstått. Ja. Jag får ju lite klipp ibland om... Ja. Om de har ju en gigantisk utvecklingspotential i alla fall. Ja, mycket att jobba med. Ja. Mm. Men de har ju kul. De har kul, ja. Det, ja. Och det är väldigt roligt, kan jag säga. Ja. Och det är ju faktiskt en fritidsverksamhet. Även om det heter skola så är det ju inte någon... obligatorisk skolgång hos oss, utan det här är ju för att man ska få komma dit och ha en rolig stund, lära känna nya människor, träffa våra fina hästar och lära sig om god hästhållning och hur det fungerar bakom kulisserna. Hur många veckor har ni gått? Vi har gått nu, jag tror det är sjätte veckan. Nu är det lov, höstlov, så vi har ingen, men vi ska ändå dit ikväll ändå, för man kunde komma dit. Ni ska dit och köra. Ja, precis. Ja. Så vi är energiska och vi är framåt och vi är jobbiga. Ja. Billy är en av våra kunder som Rutger och Billy har tecknat upp sig på. På en, hur lång är kursen? Den hela terminen ut. Ja, det är 15 stycken veckor. Ja. Så det vanligaste är att vi har terminer för barn, så att säga, och även för vuxna. Men vuxna kan vara svårare ibland att binda upp en hel termin, så då försöker vi lägga det i block. Men det går liksom, ibland så är det jättebra med terminskurser, för då är det jättemånga som vill hoppa på. Och ibland så är det kortare kurser som gäller. Och sen har vi också haft sommarläger för vuxna vid några tillfällen. De kommer och är hela dagen istället. Vad kostar de här kurserna ungefär? Ja, mellan 3 och 5 tusen kan man väl säga, beroende på hur långa de är. Men kampanjkurserna brukar kosta mellan 4 och 500 för tre gånger. Så det kan jag varmt rekommendera för att liksom få en liten inblick i vad det handlar om. Ja, verkligen, det måste jag säga. Årets julklapp. Ja, årets julklapp. I år igen. Ja. Jag har upplevt mycket här i mitt liv, men alltså jag tycker att det är en enorm aha-upplevelse när man sitter själv bakom hästen och får köra. Så jag är överlycklig, kan jag säga, att jag gjorde detta. Det är ju en härlig, jag tycker fortfarande en härlig känsla, även om jag har kört mycket. Men också just att man blir väldigt ödmjuk inför hästarna, vad de ställer upp på för gardenskap. Ja. Men de tycker också det är roligt. Har vi roligt så blir de också lite positiva och glada. Så är det ju. Precis. Nej, så det, men vi kan hitta på fler koncept. Ibland så kan man nu gå ihop ett gäng, har vi också gjort. Att det är ett gäng som är 4-6 stycken och vill gå en kurs tillsammans. Så då kan vi ordna det också. Så det kan man också. Det finns många olika möjligheter. Man kan gå in på travskolan.se och där finns det ett uppdrag där det finns en brons och silver och guld och massa fortsättningskurser och så vidare. Så gå in och titta där om ni är intresserade och hör av er till Anna. Ja. Och ingen fråga är för dum för att besvaras. Nej. Okej. Okay. Mm. Inget mer? Nej, jag tycker det var kul att Anna tittar förbi. Och jag vet att det är många där ute som är lite nyfikna på kan man testa på eller inte. Mm. Och jag vet att jag kommer ihåg en kille som jobbade på Sturup för många år sedan som ville prova att köra häst. Och hans första kommentar efteråt det var jag ska aldrig mer kritisera en kusk. Det var klocka och det var pisk och det var hästen och så inte köra upp. Och man säger ju ingenting. Och den killen hade travtränare då. Men då kan man ju slå ett slag för en fartupplevelse som heter Köra häst också då, som vi har en kundkörning där man kör Joakim Art med och kört lite också. Vi hade Lugi handbollslag, inte att glömma, som körde här med de här långa kusterna. Ja. Som inte ens fick plats i vagnen. Det var en häftig upplevelse. Men just om man bara vill ge bort en fartupplevelse så kan man göra det. Men den häftigaste historien om detta är ju han som fyllde 50 år som var kompis med Skarplöt, CD-fatiga. Och så fick han ju prova att köra Strongboy DE innan tävlingen bakom startbilen. Och sen var prisutdelare några lopp senare och då frågade Mats Ahlqvist, sportchefen, honom hur det var att köra häst. Alltså, det är den största upplevelsen jag någonsin har varit med om. Då var han att sitta, ja, precis, att sitta bakom Strongboy DE när han lägger iväg bakom startbilen. Och de frågade, vad jobbar du med? Jag är JAS-pilot. Så det är ändå rätt så häftigt att
att en JAS-pilot tycker att sitta bakom en häst är minst lika häftigt. Han var ju väldigt ödmjuk också, för det var ju Kit som körde runt på honom och värmde upp lite på lilla banan. Mm. Och då sa han, alltså jag är nöjd redan här. Mm. Men sen när han kom upp på banan och Strongboy såg startbilen så sa Kit att han var inte kontaktbar förrän när målet närmade sig. Strongboy var ju en guldvisionshäst som sällan missade ledningen. Han var ju en startkatapult, så att han kunde det där jobbet att lägga väg när den starten gick. Ja, vi har krattat managen för er, gott folk. Ta kontakt med Anna om ni är nyfikna eller vill ha mer information. Tack så mycket, Anna, för att tack du var här. Tack så mycket. Lycka till med verksamheten. Tackar. Lycka till. Tack, och ni får lycka till också. Ja, tack. Så hörs vi. Ja, vi. Hej. Hej då. Ja, så där ja. Då var ju vår tredje gäst, Anna Rogell, som vi har fått lyssna på. Är det så att det är någon av er som har förslag och tips på gäster som vi kan bjuda in, så hör gärna av er, för att det blir alltid lite mer en annan dimension på det när vi får byta samtalsämne lite och ta reda på mer. Så att det är fritt fram och kasta upp idéer. Och vad kastar de in dem? Det gör de på rutger@lovgren.se. Ja, precis. Okej. Ja. Välkomna med dig. Så.